Idag blir det allvar för det här är viktigt på riktigt. Vi ska prata VPN, Virtual Private Networks. Som du förmodligen vet så är all trafik på internet i grunden öppen. Den hoppar ju från en router till en annan och potentiellt så kan man lyssna på var och en av de platserna för att tappa av den här trafiken och vips så är all säkerhet och all integritet borta. Ett sätt att försöka lösa det är VPN, Virtual Private Networks. Där man bygger en krypterad tunnel kan man säga, mellan din maskin eller din telefon och en maskin någon annanstans. Och trafiken är krypterad på ett sådant sätt så att man kan inte lyssna på vägen. Det här är jättebra naturligtvis för stora företag till exempel, som använder det för att se till att ett kontor kan kommunicera med ett annat kontor utan att någon kan lyssna däremellan. Fast att man använder internet som, som bärväg så att säga. Um, VPN finns också som enkla, superenkla applikationer som var och en av oss bör använda. Till exempel när vi sitter på ett öppet nätverk där vi vet att alla kan, kan lyssna på vår trafik och, och då kan VPN se till att vi, att vi blir säkrare. Och under förutsättning naturligtvis att vi litar på VPN-tjänsten vilket vi kommer att komma till också. En, ett annat sätt vi använder det här på, det är som, som jag använde det igår. Och det här är lite grädde på moset eller bonuseffekt. Jag sitter i Spanien just nu, jag ville se Formel 1 på Viaplay i Sverige. Eh, och då har man ju blockerat via Play så att jag kommer ju inte åt det om jag sitter i Spanien. Då kan jag använda VPN, koppla upp en sån här liten tunnel och då ser det ut som att jag kommer ut på en dator i Sverige istället och vips kan jag se Formel 1 och lyssna på Janne Blomqvists kommentarer. Eller senare på kvällen när jag ville se Formel E på, på YouTube och det visar sig att det är blockerat för YouTube i alla länder utom i Ryssland. Ja men då använder jag VPN, kopplar upp mig så det ser ut som att jag kommer ut på en dator i Ryssland och vips så kan jag se Formel 1 där. Grädde på moset som sagt, men det beskriver lite grann av hur, hur VPN fungerar. Alltså att man bygger de här tunnlarna mellan där du befinner dig till en dator någon annanstans. En utgångspunkt på nätet så att säga. Och Allting som händer däremellan är krypterat och skyddat. Det här gillar inte alla. Framförallt så gillar inte totalitära regimer det här. Man skyller på terror och kriminalitet och att man behöver liksom kunna komma åt brottslingar. Men i själva verket handlar det naturligtvis om att man vill ha kontroll. Man vill komma åt regimkritiker och man vill kunna spionera på sina medborgare och sådär. Och då är inte VPN en bra grej. Så nu har Putin bestämt i Ryssland, en, en lagstiftning här som träder i kraft nu, att, att all VPN är förbjuden. Eh, samma sak hände i fredags i eh, kinesiska App Store, alltså i Apples App Store där man kan tanka hem applikationer för iPhone och iPad. Alla VPN-applikationer försvann därifrån. För att Kinas regim har satt hårt mot hårt och, och Apple försöker ju följa nationell lagstiftning och då måste de apparna bort. Så nu kan du inte längre använda VPN-tjänster i Kina för att läsa New York Times eller för att Facebooka. Utan allting är liksom stängt och blockerat nu. Det kommer alltid att finnas möjligheter för, för den som är avancerad att ta sig förbi sådana här låsningar. Att ta sig förbi sådana här blockeringar. Men det är ju den vanliga människan som behöver en enkel applikation, en enkel tjänst för att få det här att fungera, som blir drabbad. Vilket ju betyder att det här, om vi pratar terrorism och brottslighet så är ju det här ett slag i luften. För busarna kommer alltid att kunna fixa det här ändå. Utan det här är ett slag mot den, den vanliga människan. Och det här är viktigt för oss och det här behöver vi fundera på. Inte så mycket kanske för att vi ska kunna titta på, på via play fast att vi sitter i Spanien. Utan för att det här är ett slags slutmål egentligen för, för en totalitär regim. Och om vi inte passar oss så kan vi landa där också. Inte för att vi har en totalitär regim utan för att vi har politiker som vill väl men kanske inte alltid förstår hela tekniken och, och teknikens effekter. Så man pratar om ett slutande plan. Man börjar liksom kliva ut lite grann på en resa där vi till exempel godkänner en, en utökad övervakning via FRA. För att vi vill väl. Eller vi godkänner ett filter som plockar bort en viss sorts trafik. Vilket faktiskt finns i, implementerat hos de flesta internetleverantörer i Sverige idag. Ett, ett filter som hanteras av rikspolisstyrelsen som blockerar vissa sajter. Och det handlar just nu bara om på men det skulle kunna vara andra saker i det filtret också. Och det här slutande planet där vi, där vi vill väl men vi landar i en, en förfärlig slutsituation, skulle mycket väl kunna leda till att vi faktiskt förbjuder VPN-tjänster i Sverige också. Och därför måste du engagera dig. Du måste se till att läsa på lite grann om det här. Jag ska publicera lite länkar. Så att vi vet vad det är vi inte vill acceptera att våra politiker och våra styrande trumfar igenom. För att vi måste bevara internet fritt. Det är en demokratifråga.